Vad är det som händer på Sergels torg egentligen? Hejsan, jag heter Nassim Al-Fakir. Får man höra ett jubel? Förresten, så kanske man inte gör. Som artist kanske man inte går fram och ber dem jubla. De får jubla om de vill. Vi testar det från början. Ska vi göra så här? Bandet startar igång. På något sätt. Jag springer ut här och då kanske ni får fil. Precis, ni kanske får fil. Vi testar det en till. Okej, vi dämpar lite grann. Nu äntligen är klockan 14.00 den 18 augusti på Sergels torg. Och äntligen så är han här. Nu kommer han, Nassim som håller här. Jag står framför scenen. Jag kan gå på scenen. Det är bra. Som artist kan man faktiskt få stå på scenen. En stor applåd till Chris. Ja. En stor applåd till Olle. Hej. Och världens största applåd för Nassim Al-Fakir. Jag vill hälsa alla hjärtligt välkomna till denna stund tillsammans. Jag tänkte vi skulle lära känna varandra på något sätt om det går. Vi får se hur länge ni stannar kvar. Men vi kör här en liten stund så får vi se om vi kanske lär känna varandra. Vi ska börja med att jag gör så här. En high five. Nassim heter jag. Tjena, tjena, välkomna, välkomna. Och boom, perfekt, där har du den. Där, där. Det finns jättemycket plats här framme. Välkomna, välkomna. Man kan sitta här. Man kan stå här, gör precis vad ni vill. Allting är tillåtet. Den här stunden tillsammans vi har denna söndag. Jag skulle vilja kalla att det här är den sista söndagen. Den sista sommardagen. Vi känns det så? Du känns det så? Jag fixar mycket barnprogram, du vet. Den här dagen är dessutom ett samarbete med Sommar på Sergels torg. Jag heter Nassim Al-Fakir, men det är också en start på den lilla serie som vi har tillsammans. Klara, färdiga, konsert med Kulturhuset, Stadsteatern. Vi är ute och spelar familjekonserter och idag har jag med mig Chris och Olle. Och vi får se vad som händer. Ska vi köra igång? Ska vi köra igång? Nassim tar hand om er nu en liten stund. Ja, Sergels torg, Sergels torg. Får jag höra nu när alla ropar hej! Alex, du kan höja min mick lite grann. Hej! Sergels torg, kom igen! Sergels torg, Nassim tar hand om dig nu en liten stund. Så himla kul! Välkomna hit denna stund tillsammans. Slappna av nu och känn att ni bara
svävs in i denna familjära stund som vi ska ha tillsammans. Och Chris och Olle, vi kör bara nu. Ja, nu kör vi bara. Nu finns det inga stopp. Nej, okej. Full gas. Du har en kazoo. Det här är bra. Jag håller på att döper bandet eller någonting. Det här är min lilla miniorkester. Är det någon som har ett bra namn? Vi tänkte använda de här kazoorna. På något sätt. Men det är inte ett bra bandnamn. Vi måste ha något annat. Har du något bra bandnamn? Kazoo-killarna, men om vi vill ta bort kazoon. Vi vill ha något annat. Men det här är bra. Vi är beredda. Vi har något annat namn. Kazoo är jättebra. Det är ett bra förslag. Vissliga vässlor hade vi någonstans där också. Är det något som har bra bandnamn? Ja, det kommer. Ja, nu kör vi, Chris. Vi kör. Finns det massa bilar, massa vackra fina bilar. På gatan finns det massa stilar, massa olika gångstilar. Några tippar fram på tårna, på tå. Några haltar fram i krycka, en annan går och lutar framåt, en annan går och lutar bakåt. Hej bilar, gångstilar, ni som tippar fram på tårna, framåt och bakåt, ja hela gatan. Hej bilar, gångstilar, du som tippar fram på tårna, framåt och bakåt, ja hela gatan. Hej, jag springer runt och säger hej. Så säger ni hej, är ni med på det? En gång till, kom igen. Jag springer runt och säger hej. Jag springer runt och säger hej. Såg det finns en massa grenar, massa vackra fina grenar. I skogen finns det också stenar, massa vackra fina stenar. Och du kan också hitta svampar. Svampar! Och en björn som står och stampar. Blåver, hallon, lingon, buskar. Massa vackra fina buskar. Hej grenar, hej stenar. Tjena alla svamparna och björnar och blåver. Ja, hallon, lingon, hej! Hej grenar, hej stenar. Tjena alla svamparna och björnar och blåver. Ja, hallon, lingon, hej! Jag springer runt och säger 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 hej!